tänker inte kommentera Donald Trumps uttalande. Jag tycker det finns väldigt mycket data och väldigt mycket information som talar exakt om vilket, att det här är inte en sjukdom att leka med. Den här kan vara farlig för väldigt många. Även om riskerna är väldigt mycket mindre i de låga åldrarna, så händer ju även där att man blir allvarligt sjuk. Det finns ju gott om exempel på det. Så att jag hoppas att människor som tittar på information tittar på olika ställen och kommer fram till att nej, det här är ingen sjukdom att leka med. Den här måste vi verkligen ta på allvar.